ganz nutte viel zu Ambitionen. Und an ins Fantasio, Världen vi lever i. Mister skalar av, han har pretensionen. Men sol och sång i slutet rum ger låsta positioner. Laste ben. Ingen ser kopplet och benet, vad blev det av det? Må hända patetisk, men jag är ingen idiot. När du pratar plakat tänker jag fotnot. Mister är det. Trygghet och som frihet utan tvång. Ett påhitt som salve fick på mitt hjärtas sång. Men vem bor i dig då? Vem står på tå? Vem tittar ut genom